Vi hoppar lite i kronologisk ordning, så vi börjar med klippet som händer efter båtresan. Så här ser piren ut, längst ut på piren. Ja. Och sen blir det båtturen. 2 thumbs up. Får inte glömma att det var denna dagen vi även åt på chef Gordon Ramsays restaurang. Det är en hamburgerrestaurang i Chicago. Och alltså det var nog det godaste fake-köttet jag ätit någonsin. Men resterande av hamburgaren med sådär. Just det, vi ska också gå och kolla i en mataffär. I en amerikansk mataffär. Jag vet inte, jag tycker det är intressant. Nu är vi ute på piren och det är helt fantastiskt här i bakgrunden. Jo, det jag tänkte säga, vi har gjort båtresan nu. Men när vi gick ut på piren, för piren är bredvid båtresan. När vi gick ut på piren, vi har kollat på YouTube om att det ska vara ett mer turistställe liksom. Men det är typ inte en kotte här. What? Det är ju november också. Men igår var det 20 grader. Idag är det lite kallare. Men det bor ju så himla många personer här. Så det är konstigt att inte det är uppfyllt med folk på restaurangerna och barerna. För här är det mycket ställen man kan sitta och umgås på. Så wonder why the local people inte är här. Hej och välkomna, idag ska vi åka lite båt i Chicago. Så det här är dag, I think, 4. Så välkomna in, jag heter Julia och jag har de här diagnoserna. Men det spelar ingen roll just nu för nu ska vi bara ut och semestra. Och nu hoppar vi till kronologisk ordning igen innan vi är på båtturen. Kolla. Nu är vi på väg till sightseeingbåt och jag har på mig mössa, halsduk och allting för att alltså det blåser massor här. Och jag tänker inte frysa. Hell no! Så poltröja, yes. Och även halsduk, mössa och vantar. Amazing. Alltså är inte det här väldigt typiskt typ amerikansk bussbil? Alltså kolla, tänk att bygga om en sån där till ett hus. Amazing. Blommor i Chicago. I det här huset så sägs det, har gått rykten om att Oprah bor, men hon gillar bara att äta på restaurangen som ligger längst upp. Så hon har inte bott i huset. Men däremot så har det bott andra kändisar, men jag kände inte igen några av dem. Som guiden sa. Men Oprah är från Chicago. Vi trodde att båtturen gick utifrån piren. Så vi gick först ut på ena sidan av piren och sen så bara, oj då, fick vi gå tillbaka. Och sen efter båtturen så gick vi ut på typ rätt sida av piren. Som inte var bilvägen utan gångvägen. Och alltså, vattnet är så turkost. Or wild garlic, depending on the translation. Either way, really adorable name for our town. The swampy marshes that made up much of what is now our downtown loop area was just chock full of wild onions, leeks, and ramps, meaning our town was affectionately named after its odor, which is catchy, concise. It was renamed because we'd like to honor the contributions of our Black historical figures, and we like to make Midwesterners pronounce difficult French names. Vi fick välja mellan att antingen åka sightseeingbåt som hade inriktning arkitektur eller sightseeingbåt som hade inriktning på skyline. Vi fick också se skyline, men vi fick höra massa om de olika byggnaderna och det var ganska intressant. För de har ju, eller det finns väldigt fina byggnader i Chicago som ni kanske redan sett i och för sig. Men här kommer mer av det.
Here in Chicago, we have a little bit of an inferiority complex about being the second best at stuff. That second city stuff really gets to us. So when we are the best, the biggest, the top, you're gonna hear about it. Här har vi Trump Tower och vi bor ju bakom Trump Tower. We as a country, at this point, were relatively new on the world stage, had not yet developed our own distinct American style. So we were essentially copying Europe's homework so we could get it together and develop a unique architectural perspective of our own. And we have quite a few revival styles along the river. We're going to talk a little bit more about them later, but first... Videon är inte slut, men Saga och jag, hej! Så var glada om ni gillar, kommenterar och följer. Det är Saga. Det säger hon också. Och här kommer lite fakta om Trump Tower. But first, I'd like to direct your attention right in front of us to the second tallest building in our skyline. This is the Trump International Hotel and Tower. It was completed in 2009 by another Chicagoland native, Adrian Smith. Adrian Smith, sometimes referred to as the world's tallest architect. From 1967, it was designed by architect Bertrand Goldberg, who was a student of Mies van der Rohe. De här husen är lite coola för man ska alltså inte behöva lämna det här höghuskomplexet. But he considered himself to be primarily a social scientist. He wanted Marina City to be a city within a city. A place where residents could live, work, be entertained, all within one complex. And it had the goal of attracting residents to the city center. At the time, not a lot of Chicagoans lived downtown or near the river, was not considered desirable. And Goldberg wanted to change that. He also wanted to fully reject the black boxes of his mentor and favored organic shapes. Det behöver lämna det här höghuskomplexet för det finns garage, supermarket, shoppingcenter, ja, lite olika. Spa-zon också. Tror jag det var. Det är jättefint. Jag tycker det är häftigt byggt. Att det är som en liten egen värld där inne. Back and they decided to carve that section out and leave the building supports exposed. Och här som man sa är det ju arkitektur och häftigt. De här benen som man ser. Trekanterna. Och det är för att stötta upp huset. Men här har man gjort det synligt för att det ska vara fint och flashigt också. Men det är för att stötta upp den tunga byggnaden. They're not just exposed, they are actively highlighted. These are design elements. They want you to see them, they want to be flashy. Och här har vi Sears Tower, Willis Tower, som vi var uppe i. Om ni har sett den tidigare videon om det. Annars så kan jag rekommendera att kolla utkikstornet med oss. Jag länkar den här uppe. Willis Tower. What is Willis? What is it? The Willis Insurance Company purchased the naming rights for this building from 2009 to 2024, but many Chicagoans, including myself, are stubborn, refuse to call this building anything other than its original name, the Sears Tower. But for the purposes of this tour, I'll be professional, and I'll call it the Sears Tower. When this building was built in 1974, it was the tallest building in the entire world. Tallest building in the entire world, rising up 1,451 feet. That's 442 meters. It is a full 108 stories tall, and it would remain the tallest building in the world for over 2 decades. Currently, it is the 22nd tallest building in the world. It was designed by Bruce Graham and Fosler Khan of Skidmore, Owings and Merrill, and it is actually rumored that they got the idea for the structure from a pack of cigarettes. Jag filmade in väldigt mycket, men ibland så tänkte jag så här, nej men nu har vi fått tillräckligt information. Sen så kommer det ännu mer och jag bara, nej jag missar det.
Men så är det väl livet ibland. Och kom ihåg, allt det kan man inte göra. Men en sak som var väldigt cool, det var att det var ett höghus som hade typ pelare i mitten av, eller ungefär längst upp i huset. Typ här kan man säga, om det här är hela huset. Där så hade de pelare och en tom våning för att de skulle inte svaja så mycket med vinden, utan att vinden skulle kunna passera inuti huset emellan där. Och alla skyskrapor och höghus svajar lite med vinden. Och det hade jag ingen aning om heller. Så en fun fact att höghus rör på sig. The structure is made up of 9 tubes, all bundled together and ending at different points. This bundled tube design of the building offsets that wind drift. It is also how it's able to achieve this absolutely massive height. Very effective strategy. It's been used in a lot of other tall buildings, like the Burj Khalifa. The reason it works is because these lower structures provide stability, and because there's less surface area at the top, there's less wind drift for the building to combat. It's great. Double-decker bridges, because our elevated train lines run on top. We have one coming right now. This is the pink line. A lot of our train lines in the city of Chicago run on elevated tracks. We also have some underground, conventionally called the L. But the different routes are color-coded. Over here on our right, we have the new Bean building from 1983, many Chicagoans' favorite along the river. It is another example of contextualism, because the curve of the building follows the curve of the river, differently colored windows, meant to evoke the color of the sky and the water. And then on the other side... Nu är båtturen slut och nu ser vi de vackra byggnaderna. En fin liten park. Glass. Nu är vi inne i en stor mataffär. Det är faktiskt ganska dyrt. Alltså över 70-80 spänn för limpa bröd. Hey, do we cross here or over there? Yeah, thank you. Whoopsie. En bilolycka. Kolla vita bilen. Där. Och ungdomen tog en del av bilen. Där han håller den i handen. Där. Fjärde fönstret på vi. Oh my god. Jag hade en lökring på och gorgonzolaost tror jag det var. Ädelost. Det var gott, men jag tänkte ju att alltså jag hade ju sett fram emot det här så mycket och typ höjt det till sjöarna. Så jag tänkte att det här kommer vara amazing. Så vad tyckte jag då om hamburgerrestaurangen Gordons? Jag kan säga en sak. Det var att milkshaken, alltså to die for. Det där var halvvägs ner en Oreo milkshake med crème och grädde och en Oreo på. Hamburgaren, not so much. Det är bra att inte ha höga förväntningar, för om man har det så blir det... Och det blev ju... För jag tänkte att det skulle vara så nice. Sen har vi engelska flaggan. Jag tycker att takbjälkarna är jättecoola. Är de. Som lite extra grej så berättar jag bara här vad vi ska göra på morgonen innan vi gick ut. Och kolla in fönster
upptättarna. Det där med att glömma bort ord när man så här pratar och bara... Okej. Dag 3 och nu ska vi testa poolen på morgonen. Eller ja, förmiddag. Oj. Ser ni vägshus och kolla. Han hänger där och tvättar fönster. Ett spittelman. Incredible. Det är från sovrumsfönstret. Coolt. Ja. Och sen så blir det med lite mellanmål och det blev risgrynsgröt. Vad gott. Det behöver inte vara jul för att äta risgrynsgröt. Perfekt mellanmål. Eller hur, Saga? Det tyckte du med. Pys. Bästa bussarna i världen. Kolla blicken här. Kan Saga också smaka? Saga får i slutet. Nu. Så duktig hon äter med sked. Hoppas ni har haft en trevlig stund med oss. In och gilla, följ och tryck på ringklockan så att du blir notificerad när nästa video kommer. Så ja. Ska vi se. Hejdå. Oj, nu vill jag sätta sig i kameran.